Söder Yorktail, också ett helt unikt bete för Söder Sportfiske. Utvecklat av Jonny Tofelt, en av Sveriges absolut bästa gäddfiskare. Han har tagit fram formen på den här tillsammans med Givelurs. Den heter Söder Yorktail. Otroligt fin gång på det här betet. Jättelätt fiskat. Kan yorka hem det eller bara veva hem det, så sticker det så här. Otroligt genomgång. Men viktigt att tänka på när man fiskar med den är att svansen är helt rak så här. Blir den lite sned, då tappar den gången lite grann. Det gäller att svansen ska sitta perfekt. Fäster man med superlim. Det som också är lite coolt med det här betet är att du kan dra av den här svansen. Kan du, sitter en pigg här bak, så kan du limma på en produkt som vi släpper snart här, som är vår egna tail. Den här tailen trycker bara dit här. Då får du mer ett vevbete, alltså en vevtail. Betet går så här. Riktigt fint bete. Handgjort i trä. Ja. Finns bara hos oss.